Så kommer der lidt mad til den lille kaninfamilie. Tak. En julinesalat. En ekstra tallerken. Du, det der, jeg kan tage hand om paketet. Perfekt. Jo, får jeg paketet. Oh, tak så meget. Og der står Helge og jeg klapper solen ned hver dag. Men han har ju en klo till. Nu gör det ont i båda. Så jag blir hela långt på. Hur är det, älskling? Jag mår inte så bra. Vad säger du? Jäklar, du är helt röd på halsen. Är det? Ja. Ja. Känner mig konstig. Du siger, det var muslinger. Du tænker, det selv kan være det. Ja, har du spist muslinger før? Ja, jeg har aldrig været allergisk mod musler, men jeg tykte faktisk, at de smakede lidt kostigt. Ja, men normalvis så er det faktisk en reaktion, man får.
måske anden eller tredje eller fjerde gang eller 20. gang, man spiser skaldyr. Mm-hmm. Så det er ikke nødvendigvis første gang, når du spiser, at du vil mærke det. Okay, det vidste jeg om det. Nej, sådan er det. Mm. Hej. Kobler jeg den her væske til. Ja, det der. Kanon, kanon. Jättevit. Ja, det er bra. Det er bra. Men Elin, kan inte du se ut som att bara, fy fan, det var inte det här jag tänkte mig när jag åkte hit. Kan jag inte göra det då? Vänta, vänta Maja, du får backa lite då. Jättebra. Kanon. Sonja, får du ge den till henne? Hej. Jag heter Heli. Vill hon den? Är det en födelsedagsgave? Är det en födelsedagspresent undrar hon? Mm. Ja. Hon fyller år imorgon. Ah. Hur gammal blir du? 8 år. Jamen alltså, nu är en stor pige, va? Mm. Vet du så vad du får i parken? Mm, vet du vad du kommer få? En speldosa. En speldosa som man virar. Ah, spelar en speldosa. Det var en dejlig gave, va? Fast du vet ju inte om det blir en speldosa. Det får du se imorgon. Om jag hade sett ut sådär. Då hade du fan inte varit glad. Jag hade varit jävligt orolig. Jag ska säga, när jag blev orolig, det var när du bara freakade ut vid toaletten. Jag må hon leva, jag må hon leva, jag må hon leva ut i 100 år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i 100 år. Fyrfaldigt lever för Maja, hon lever, hipp hipp, hurra, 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 hurra! Maja! Maja? Maja? Hon är ju alldeles kall. Maja? Vänta, vänta. Vänta, du får vänta, du får sätta dig här. Okej, men ta av henne täcken lite. Maja? Maja, vad är larm? Finns det någon larmknapp? Du
Du måste hålla upp huvudet på henne. Ja, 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 försök. Vänta. Maja. Hjälp! Vi behöver hjälpa henne! Maja, nej. Nej. Vänta. Vi måste... Hallå! Vi behöver hjälpa henne. Kan hon komma och hjälpa oss?
Det där är fan inte snyggt. När man är så här långhårig och börjar tappa håret mitt på. Det var inte den här jag ville ha. Nej. Vad vill du ha för glas då? Ja, om du hade lyssnat så hade du hört vilken glas jag ville ha. Jag trodde du gillade jordgubb. Skitsamma. Är du nu för den där med glassen eller? Nej, jag är arg för att du inte packat ner min baddräkt. Men jag har packat ner din baddräkt. Men varför kan du inte bara säga det då? Men herregud, ska jag behöva fråga tre gånger? Ja, men är det så jävla allvarligt om jag inte hade packat ner din baddräkt? Ja, så det, ska det hade det varit. Hela ditt humör bara pajar för det. Det är rött. Varför kör du tillbaks? Jag ska byta din glass. Jag har inte byta din glass. Jag ska åka ut på motorvägen. Varför kan du inte bara säga något du menar någon gång? Du ska skämta. Jag älskar dig. Det har jag ju sagt. Du släpper in mygg. Jag har redan kollat där. Du skulle kunna hjälpa till att leta. Nej. Jag tänker inte göra det. Men då finns det ju en risk att du får sova direkt på marken. Det finns också en risk att jag inte kommer tälta mer. Men tror du jag vill tälta mer då? Tror du jag vill ha semester överhuvudtaget igen? Se bara till när det är klart. Thank you.
Tobias, jag måste kissa. Va? Jag kissar i yttertältet. Nej, lägg av. Men det är så mycket mygg. Skärp dig. Hvad har vi her? En lille dame. Sig goddag, goddag. Det var da et hyggeligt lille bekendtskab. Tobias! Tobias! Sig stille! Helt stille! Rolig, rolig nu. Vi vil jo bare lege lidt. Ikke? Sikken dog stort telt til sådan en lille pige. Hvad? Men måske de byder på nogle overraskelser. Hvad? Ah!
Træk vejret dybt. Helt ned. Tag en dyb indånding og slap af. Bare slap af. Forestil dig, du kan se kuglen komme ud af pistolen hele vejen ind. Langsomt. Langsomt. Måske... Nej. Bip, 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 bip. Min semester. Jag vill kunna koppla av på min semester. Mm. Nästa gång vi kör förbi ett vandrarhem så får du lov att vi stannar där. Men vi har ju bestämt att älta. Är det pengar det handlar om? Jag kan betala om du är så jävla snål. Om vi kör förbi ett vandrarhem till så får du lov att vi tar det. Kan du lova att vi tar det om vi kör förbi ett till? Nej. Men då får du släppa av mig. Jag hoppar av nästa gång. Men ta det lugnt. Jag sätter upp det där tältet på 5 minuter.
vet ju inte ens vad vi är. Men vet jag väl visst. Du bara kör. Men vet jag visst det. Dessutom spelar det ingen roll var fan vi är någonstans. Vi kan sätta upp det där tältet vad fan som helst. Vi kan sätta upp det i en jävla kohag om det skulle vara så. Vad gör du? Vad gör? Du kan ju inte bara köra in hur som helst, var som helst. Kan jag väl. Det är allemansrätt här. Jag tänker inte tälta på ett ställe som inte är avsett för det. Helvete, det enda som behövs är en kvadratmeter plan mark. Så en liten, liten smula positiv energi. Det här är inte ens en väg. Det är det väl, jag kör ju på den. Det är ju själva definitionen av en väg, att man kan köra på den. Det här är en traktorväg, det är ingen bilväg. Kan du sakta ner? Det är bra. Jag måste kissa. Jag kissar ut ur tältet. Jag drömde något. Jag kommer inte ihåg det, Anna. Jag har lite otäckt. Kan jag kissa ut ur tältet eller? Det är så jävla mycket mygg. Kom igen, skärp dig. Lägg av. Du, Elin, Elin. Ja? Kissa ut ur tältet, gör det. Men vad fan, kan du bestämma dig? Men kissa ut ur tältet, må tyst. Det kan komma någon, och släck ficklampan. Släck ficklampan! Men jag ser ju ingenting! Du kissar en kastrull eller?
min ven. Hvorfor ikke gå direkte til kilden, va? Og kysse lidt på missen? Ja, kom! Kysse missen! Ja, kom! Yummy, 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 I got love in my tummy. Hvor har han din ridderkage henne, hva? Hva? Din ridderkage? Hvor er han henne? Hva? Angreb. Angreb, ja. Der var ingen jagt held i dag, hva'? Hør, hvor ham, din gentleman? Der var ingen her. Vi går videre. Pas på, venner. Spøgelset Laban kommer efter os. Lille spøgget Laban. Læg op. Slut dig. Du skal bare tige stille. Der er en pistol, der peger på dine nosser. Slut dig. Tige stille, sagde jeg. For helvede. Er det forstået? En Laban uden nosser, ikke en ægte Laban. Ha ha ha!
adventstiden är. Sluta. Jag är kåt, fattar du det? Jag måste kissa. Shh. Jag tror att det är någon där. Var tyst. Sluta. Shh. Jag hör ingenting. Vad är det? Slickficklampan. Vad gör du? En slickficklampan. Vad håller du på med? Shh. Har du dragit något? Thank you.
Tobias, jag måste kissa. Vi måste dra! Aj! Nu! Sluta! Aj! Det är så drömt.
kan du stanna bilen då? Men du ska få kissa, kan du lugna dig? Jag håller på att kissa på mig. Kan du stanna bilen? Goddag, goddag.
Thank you.
Nej!
sjunger kokodi, kokodi.